Uppgift nummer 13. Beräkna kostnaden för villatomten om priset är 640 kronor per kvadratmeter. Så vi först räknar arean då. Arean är 34 meter multiplicerat med 25 meter. Så har vi 50 gånger 17, betyder det. Jo. 17 gånger 50. 0, 5, 35. 850 kvadratmeter. Kostnaden. Är lika med. 850 kvadratmeter. Som varje kvadratmeter kostar 640 kronor per kvadratmeter. Kvadratmeter. Så de tar varandra. Så har vi nu. ...850 multiplicerar med 640. Så har vi 544 000 kronor. Och det beror på var ligger den här. Om det ligger i liten stad som där jag bor, så det är ganska dyrt. Men om det är en bra stad eller nära havet kanske eller sånt, så kanske det är okej.